I årets säsong av Farmen har vi fått följa med när ett gäng deltagare förflyttar sig 100 år tillbaka i tiden. Tillsammans bor de på en gård där de får leva och försöka samsas om de många arbetsuppgifterna som det innebär. Till råga på allt så ska de även tävla om att hålla sig kvar till finalen, där de har chans att vinna 500 000 kronor. Men som i varje säsong så är det inte helt enkelt för deltagarna att komma överens. Det har därför uppstått en del bråk och osämja, samtidigt som pakter har slutits. I de storbondebrev som Jennifer skrivit till de andra deltagarna så nämner hon flera gånger att det finns ormar runt omkring dem. Det är i synnerhet en orm som hon syftar på, men vem det är har varit en hemlighet för många på Farmen. Nyligen avslöjade dock deltagaren Fredrik för Ronja vem som är ormen. Och det visade sig att det är ingen mindre än Magnus. Anledningen till att han kallas för ormen är helt enkelt för att han inte väljer sida mellan de olika pakterna. 100% att Magnus gjort sig förtjänt av titeln som ormen. För han har inte valt att stå, varken där eller där, säger Fredrik i en synk. När Ronja sedan spred ryktet vidare till Per så kom det inte som en överraskning för honom. Magnus har ju slingrat sig igenom Farmen och han har inte gjort mycket väsen av sig överhuvudtaget. Han har ju varit i båda lägren och pratat och är en glad och trevlig göteborgare. Men båda sidorna har ju förstått att han pratar för sin egen skull, säger Per.